Hejsan! Välkomna till Digital skogskväll med Södra i Vimby. Det är lite spännande här att fortsätta vårt digitala sändningar här från Vimby. Det är ju sändning nummer 4 vi gör nu här. Det är ju ett sätt att försöka nå medlemmarna även i de här coronatiderna. Vi får göra vårt bästa. Byta bild där. För kvällens agenda här är jag då Magnus Johansson som är SBO-ordförande som inleder. Sen kommer Magnus Hall. Han är nyvald in i styrelsen sen i somras, den senaste stämman. Och han kommer närmare presentera sig själv. Sen har vi från Södra Innovation, Erik Bengtsson. Det är samma sak där, att han kommer i en utförligare presentation av sig själv och vad de sysslar med på innovationsfrågor. På slutet här så tar vi frågor. Vi har tänkt så att ni skriver in frågorna i ert kommentarsfält här. Och vi beräknar att avsluta den här sändningen klockan 8, alltså en timme. Vi med BSBO försöker jag, ni ser de kommande engagemangen vi kommer av här. Tisdag 14 dag, den 26, då kommer vi att berätta om vägklassning. Det är Jonas Karlsson från Biometria som kommer att hålla det. Jag har hållit på ett tag, men det är flera år kvar att gå igenom vägarna. Vägarna är ju väldigt viktigt att vi får upp en standard och en kanske en form av rättvisa och omlastning, för att från nyåret nu så höjs omlastningspremien eller avdraget, så vi säger kostnaden, är det ett självkostnadspris. Det har varit 12 kronor, nu är det 25 kronor från 1 januari på alla nya kontrakt som skrivs. Och förut, som jag sa, det är självkostnadspris och ingenting annat. Så det finns ju en stor potential att renovera upp sin väg. För det många gånger kanske det är några dumma krökar som vi alla vet om, eller en för liten vändplan. Den 9 kommer vi ha ett tema mer på industrin. Och det är det från Mönsterås. Då är det Börje Stamblock som är på sågen i Mönsterås. Och platschefen Karsten på Södra Cell som kommer att prata om vad de gör ner på bruket och vad de behöver och vilka utvecklingsmöjligheter de har där. Jag vill även puffa på årsmötet den 28. Det tredje. Det blir ett årsmöte i digital form. Ni kommer att få ut precis som vanligt pappersledes allt mötesmaterial, men val och liknande kommer att ske på den digitala världen. Jag ska inte ta alla detaljer nu, för alla detaljer är inte riktigt färdiga än hur det ska gå till, men vi återkommer med det. Jag väntar mig att vi får in lite motioner. Det är ju månaden ut till den 31 här januari. Jag tycker det är väldigt spännande när vi får in motioner till Vimmerby SBO, för att vi brukar nog ha någon motion varje år, och en motion är ju, det är ju en medlem, en ägare till föreningen som vill förbättra någonting och lyfta fram det, och det är ju en, då är man ju en, det är en aktivitet i föreningen som är väldigt viktig för demokratin, att vi ska liksom gå vidare med det här. Och så får vi debattera om det var bra och dåligt och försöka utveckla det. Framåtsyftande motioner är ju väldigt spännande, tycker jag. Vi har som alltid angående vägar och industrin framförallt, så är det ju skogsgårdens lönsamhet som många gånger tycker jag är en avgörande fråga i södra.
Det är den enskilda skogsgården som måste få en lönsamhet. Om man tittar på priset på vår skog, råvaran, och drar en axel från förr i tiden till nu, så har råvarupriset sjunkit sakta men säkert. Vi har kompenserat det ibland en del med att ha en betydligt effektivare avverkning och mycket mer skog idag per hektar. På 100 år har det ju blivit dubbelt så mycket skog. Vi sköter vår skog bättre, men det finns mycket att göra här. Men Södra är ju unik på det här sättet att vi som ägare då till Södra tar ju del av förädlingsresultatet längre fram i kedjan, tack vare att vi har industrier själva. Och det är det som varje levererad kubikmeter till Södra slutar ju aldrig växa i värde. Men vi har ju vår kära Södra-modell. Vi får oftast efterlikvid på levererade råvaror. Vi får ränta på insatser. Vi får även utdelning på emissionsinsatser. Så jag tycker det är väldigt viktigt att man deltar med insatser även när man kanske har nått taket efter ett antal år. Det är ju 600 kronor hektaret idag. Och då kallas det överinsatser sen, men det behandlas ju på samma sätt. Och det betyder ju att man har ett engagemang och en drivkraft i föreningen och vill satsa på föreningen och tycker det är det bästa alternativet. Och Södra ska vara det bästa alternativet. Och även är det, tycker jag. Sen vill jag påminna en annan sak här. Det är ju 15 år sedan Gudrun. Ja, i dagarna. Tiden går fort. Det är ungskog på mycket av den arealen som blåste ner då. Har ni inte sett en film som Linnéuniversitetet gav ut för en liten kort stund sedan? Just om Gudrun. Och den är på YouTube. Gå in och titta på den. Det är ungefär en 15 minuters tid. Den var riktigt bra. Jag såg den igår. Och något som slog mig då var att stormen pågick ungefär i 10 timmar som intensivast. Under den tiden så följde 6000 träd varje sekund. Det blev många träd det. Man går in och tittar på filmen. Jag tycker den är lite spännande. Vi kommer väl att fortsätta med fler tisdagsövningar eller om det blir andra dagar lite längre fram i februari sen med andra möten. Så vi hoppas att ni är med oss då också. Och med de här lilla inledningsorden så vill jag nog lämna över ord och bild till Magnus Hall. Om tekniken fungerar nu så ska vi nog komma igång med det. Är du med, Magnus? Koppla in Magnus Hall. Magnus, ja. Magnus Johansson anropar. Hör ni mig? Hör ni mig? Nu hör vi dig. Jag ber om ursäkt, det var lite med tekniken här. Hej allesammans och tack för möjligheten att få vara med på mitt första SBO-möte. Jag tycker det är superintressant och ser fram emot den diskussion som kommer följa detta möte och många andra möten. Jag är ju nu styrelseledamot sen förra bolagsstämman och min bakgrund är ju väldigt mycket. Jag har en koppling till Södra i att min far jobbade på Södra en gång i tiden. Jag bodde i Växjö och jag har varit med
Också bott i brukssamhällen, Strömsnäs bruk. Jag vet inte om det är någon som känner igen det. Det var ett aktivt bruk förr i tiden där jag bodde. Men sen har jag bott i Växjö. Och började min yrkesbana på Holmen. Så att jag är skogsindustrin trogen. Min far och min mor, min farfar var bägge i skogsindustrin. Och då i Holmen i snart 30, nästan 30 år, 29 år de sista 10 åren som koncernchef. Och sen så fick jag, tyckte jag att jag kunde det så att säga, men jag fick en möjlighet att ta över Vattenfall och har gjort så nu i 6 år. Men beslutade mig för ett tag sedan att jag var färdig med det och tänkte trappa ner lite och ägna mig åt andra frågor. Bland annat det som jag tycker är väldigt intressant och som jag har min koppling till väldigt mycket, skogsindustrin. Och i det här fallet möjligheten att få vara med och vara med i Södra. Jag tycker Södra har en väldigt spännande modell. Jag tror på den. Den här synen på skogsgården och att det är där vi ska hitta så att säga, värden för. Men att vi gör det genom Södras verksamhet som är ju annorlunda än många andra skogsägarföreningar. Genom att vi också äger och driver verksamheten där vi använder vårt virke. Och, jag är i början av den här läroperioden. Jag hoppas ni inser det. Jag ska försöka berätta lite vad som händer idag. Men det är också viktigt för mig att jag kan inte allt om just hur Södra fungerar. Och jag lär mig det. Jag tycker det finns mycket här som jag tror kan bli väldigt bra. Är redan bra och kan bli ännu bättre. Och i den mån jag kan bidra till det så vill jag väldigt, väldigt gärna göra det. Jag är också skogsägare sen aktivt själv sen 2 år tillbaka. Vi har en skogsfastighet som vi förvärvade för 2 år sedan på Södra Finnö mellan ute i Östergötlands skärgård. Det är 77 hektar produktiv skogsmark och det är väl kanske inte den mest produktiva delen av landet, men vi är, både jag och min fru är intresserade av det här och vi är naturligtvis medlemmar i Södra. Och har använt Södra för våra avverkningar. Det har fungerat väldigt bra. Nu tänkte jag gå över till och berätta lite om vad som händer i lite rapport från styrelsen. Och då tänkte jag använda mig av några bilder. Och eftersom jag sitter på telefon, vi fick inte riktigt tekniken att fungera. Så tänkte jag be Magnus eller någon att sköta bilderna åt mig. Och vi flyttade oss till bild nummer 1 som är, vi pratar om delårsrapporten, tänkte jag till att börja lite grann. Det här är ju då januari till september förra året. Vi har inte sett och får inte heller prata om utvecklingen just när det gäller resultatet under det sista kvartalet. Det kommer vi komma tillbaka till när vi har en helårsrapport i februari. Men det är klart att hela vår marknad, liksom många andras marknad idag, påverkas av den här pandemin och vi ser ju en dramatisk förändring i resultatnivåerna här jämfört med 2019. Vi hade ett rörelseresultat i perioden som uppgick till 93 miljoner kronor. Och för hela året, förra året, så låg vi på 2,5 miljard. Så jag tror alla kan se att det här har förändrats väldigt kraftigt. Och det är ju lägre prisnivåer, framförallt på den stora intäktskällan som vi har i Södra som är avsalumassa. Vi har visserligen fortfarande bra leveransvolymer så att man vill ha våra produkter, men lägre priser och en betydligt svagare dollar. Det ska man också ha klart för sig att vi är ju beroende av valutanivån har gjort att vi får ett mycket svagare resultat. Det som är viktigt att säga här tycker jag det är att vi lever i en väldigt svårbedömd framtid. Och det beror ju väldigt mycket på att det är så osäkerheter i framförallt kopplat till pandemin och den ekonomiska utvecklingen som också beror av den. Och därför så är det för oss väldigt viktigt nu att ha fokus på det som vi i bolaget kan påverka på olika sätt. För att öka effektiviteten, vi har ju tagit beslut, det vet ni också, för att investera för framtiden, inte minst i den stora utbyggnaden i Värö. Men det som är viktigt nu det är också att man kan få kast i den här ekonomin fram och tillbaka. Och jag tror att det gäller hela vägen tillbaka till medlemmarna och medlemmarnas leveranser. Att man har en viss känsla för att man behöver vara flexibel i dagens marknad tror jag.
Men går vi, så är läget. Tittar vi bara på hur det såg ut de första 9 månaderna förra året så får vi den här bilden. Ni kan se att det är en radikalt försämrat resultat i förhållande till förra året. Vi hade en rörelsemarginal på 14% förra året, sen är 3% i år. Men vi har fortfarande ett positivt kassaflöde efter investeringar, vilket jag tycker egentligen talar om att vi har en bra och stabil underliggande verksamhet. Och det är naturligtvis väldigt viktigt för att fortsätta och både utveckla verksamheten men också klara av våra löpande kostnader och investeringar. Jag byter bild till och prata kort om marknaden för Södra Cell. Marknaden har ju varit under press, pappers- och massamarknaden som jag sa förut. Vi kan se en viss ökning av priset under slutet av året här. Men vi är absolut inte tillbaka på 2019 års nivåer. Vi är långt därifrån. Och orsaken till marknadsläget är ju förstås globala ekonomin. Och man kan se en väldigt svag efterfrågan. Alltså efterfrågan på textilier, papper och marknadsmassa har alla gått ner kraftigt. Och skriv- och tryckpapper, inte minst, har drabbats väldigt hårt av den här lockdownen som vi har, både av skolor och kontor. Vi förbrukar överhuvudtaget inte alls i närheten av den mängd papper vi gjorde förut. Tittar man på medicinska papper och tittar man på hygienpapper så är det fortfarande ganska bra. Så där har vi sett en viss positiv efterfrågan, men vi tror anledningen till att vi kan leverera fortsatt bra, det är att vi har bra produkter i Södra och väldigt goda kundrelationer som gör att vi fortfarande kan hålla våra leveranser på en hög nivå. Så Södra Cell ser ut på det sättet. Går vi vidare till marknaden för Södra Skog så är det ju så naturligtvis att det är ett högt utbud av massaved, bränsleved i Sverige och Europa, inte minst på grund av granbarkborreskadorna. Vi ser också just nu en väldigt hög efterfrågan på sågtimmer av gran och tall. Jag kommer tillbaka till det när vi tittar på Södra Wood och klensortimenten. Och ni vet ju då att vi har justerat virkespriserna här sedan den 2 november med 30 kronor per fub på grantimmer och klensortimentet något mindre. Och det är ju för att vi ska kunna bibehålla och köpa och fortsätta och köpa till våra sågverk som rullar på ganska bra för ögonblicket. Och går vi då vidare till nästa bild, ska vi se om vi får med den här, som är marknaden för Södra Wood, så är ju den nu väldigt stark. Och det man kan se här är ju lite av en... Man kan ju förvänta sig att efterfrågan på byggverksamheten skulle gå ner och det har den nog lite generellt gjort. Men samtidigt så vet vi att marknaden för do-it-yourself, folk har mycket tid att göra egna saker nu och man utnyttjar den här tiden till att bygga själv. Och då så driver detta på marknaden väldigt mycket. Och just nu så är faktiskt tillgången på varor en begränsning om man tittar på europeisk bygghandel. Industrin är ungefär normalt, men bygghandeln går alltså väldigt bra. Och vi ser nu priser på slutprodukterna som är bland de högsta nivåer vi har sett förut. Och det här är ju en ganska udda företeelse om man ska vara ärlig i den här marknaden som vi befinner oss. Där de flesta ändå har ganska mycket att kämpa med. Men för sågade trävaror så ser det relativt bra ut. Ett exempel i Storbritannien där det är ju en stor marknad för Södra. Och där är en extrem brist på trävaror och där vi också har höjt priserna. Och sen den bedömning som görs att det här även det kommer att fortsätta vara starkt en bit in i det här året som vi just har startat. Samtidigt som jag åtminstone för egen del gärna skulle flagga för att det här, man vet inte vad som kommer att hända med pandemifrågorna. Det är en osäkerhet som ska man också ta med i sin lilla beräkning när man tittar på förväntningarna. Men det är klart, folk kommer att resa mindre under ett tag. Det finns möjlighet att spendera pengar på andra håll. Det kan vara på den egna bostaden och håller det i sig så är ju naturligtvis det någonting som kommer att vara väldigt positivt. Så att summerar man det hela så kan man säga att vi har en situation med betydligt lägre priser.
som gör att intjäningsförmågan är betydligt sämre. Det innebär att vi måste se till att vi håller våra kostnader under kontroll i verksamheten och att vi försöker att vara så effektiva som möjligt. Södra kommer nu också att tydliggöra detta genom att öka sitt fokus på effektivitetsinsatser och besparingar i bruken på olika sätt så att vi återfår det här fokuset som vi behöver för att kunna bibehålla vår kostnadskontroll. Och vi är ju en av de riktigt stora aktörerna på marknadsmassa och då ha en kostnadssikt som är bland de bästa kommer alltid att vara nödvändigt för att det ska finnas utrymme att tjäna pengar både i dåliga och goda tider och kunna helt enkelt skapa värden då för våra medlemmar i slutändan. Så är det ju alltid dit det kommer på något sätt. Vi pratade om Södra Skog. Det var en sak som jag missade där. Jag går tillbaka en bild. Jag ber om ursäkt för det. Och jag ville bara kommentera en sak som jag kommer tillbaka till lite mer. Det är ju att vi jobbar väldigt intensivt nu med skogsskyddsarbetet i Södras geografi. Det här är ni ju mycket väl medvetna om. Och upparbetningen efter angreppen av granbarkborre måste vi ju prioritera. Och då gäller det naturligtvis att försöka göra detta så snabbt och så fort som möjligt. Men även här så måste man inse att kapaciteten måste prioriteras. Men att det är fullt fokus på att se till att vi avverkar skadad skog. Och sen är det naturligtvis det som uppstår nu och som jag tror ni kanske kan förstå. Det är ju också att vi har en väldigt hög efterfrågan på timmer. Och sen, men medan på massaveden är det ju inte riktigt samma tryck. Vi har haft dels en del stopp, men sen också att det är inte riktigt samma tryck där. Och nu måste vi se till att vi balanserar den här avverkningen mot det behovet som vi har i verksamheten. Jag tänkte bara säga några korta ord om granbarkborren och gå därmed ner till någonting som heter bild nummer 9. Och det här är inte på något sätt mitt expertområde, mer än att jag förstår hur viktigt det här är och också hur Södra har verkligen både mobiliserat och prioriterat för att se till att vi alla tillsammans skapar minsta möjliga skada av det här problemet som jag haft. Framförallt fokuserat, som ni kan se på den här bilden, under 2019 med den väldigt varma sommaren och det är många flera svärmningar av granbarkborren. Och man kan säga att den inventering och det som vi nu ser här under 2020 är ju att det är möjligtvis lite bättre, men det är fortfarande ett riktigt stort problem som vi har att hantera. Och här gäller det, tycker jag, och här kommer vi att se att om vi tittar på nästa bild, den heter kraftsamling. Och det är naturligtvis då att nu ska vi använda den samlade styrkan i Södra här på olika sätt. Se till att vi fortsätter att få ut granbarkborren, rädda virkesvärdet och genom vår egen industri så ska vi förhoppningsvis se till att vi skapar både efterfrågan och värde för våra medlemmar. Jag tror att jag hoppar över nästa bild och går till bilden nummer 13 om jag får be om det, Magnus, eller den som driver med bilderna. Och det handlar om näringspolitik. Jag tänkte säga några ord om det. Min tidigare roll som vd för Vattenfall så kan man ju inse, och det gäller ju samma sak för oss i skogsverksamheten, att skogsindustrin, att det är väldigt mycket. Vi kan ta nästa bild som är de här olika punkterna. Det är väldigt mycket politik kring våra produkter och möjligheterna för oss att tjäna pengar på olika sätt ligger i hur vi kan hantera det här. Just nu så pågår det en diskussion om en regional skogsstrategi i varje län. Där är ni säkert direkt inblandade själva. Det som jag tycker är oerhört viktigt och har jobbat med också både tidigare och i det här jobbet som på Vattenfall, det är ju hur vi ser på skogens roll i ett hållbart samhälle och att vi verkligen för fram den här positiva klimateffekten vi får både av ökad tillväxt men också av produkter som av förnybara råvaror som ersätter andra produkter som är klimatbelastningar.
Och här har vi haft en diskussion och har nu en diskussion om någonting som ni kanske ser ibland eller hör ibland som kallas för taxonomin. Det vill säga att det handlar om att skogens roll, skogen ska ses som en hållbar verksamhet och en hållbar investering. Det är oerhört viktigt och det läggs ner mycket tid nu i olika sammanhang, både på EU-nivå och på svensk regeringsnivå här, från alla som är inblandade, att säkerställa att skogen naturligtvis ska räknas som en hållbar investering och alla de produkterna som kommer från skogen. Marksnåla kraftledningar är någonting som jag kan säga alldeles tidigt och jag förstår den frågan. Jag kan också säga att jag är med och försöker ta tillsammans med Södra lite initiativ i det här och framförallt se till att vi får igång en dialog. Det kommer att vara viktigt med kraftbolagen och nätbolagen för att elektrifieringen kommer också och här måste vi hitta lösningar som alla kan leva med. Artskyddsförordningen, att den är rättssäker. När vi har mark som vi verkligen faktiskt måste undanta för brukande fastän vi kan se att vi kan bruka det så måste vi kunna diskutera ersättningar för det. Vi har viltbetesskadorna och sen har vi naturligtvis också jobbat med styrmedel för ökat fossiloberoende. Det vill säga att man kan utnyttja våra produkter och ersätta fossila produkter på ett bättre sätt. Här finns det mycket som också kommer tillbaka när vi tittar på produktutveckling framåt. Så att näringspolitik skulle jag slå ett litet extra slag för. Jag tycker det är väldigt viktigt. Jag tänkte gå vidare bara och säga några ord om den ägardialog som har pågått och som väl kanske har, vad jag uppfattar utan att ha varit helt inblandad i den, har varit lite hämmad på grund av den här pandemin och möjligheten att kommunicera nu. Men låt mig bara kort säga någonting om det för att det är naturligtvis en jätteviktig, det är en stor fördel som Södra har. Skulle jag vilja säga, om jag tittar kanske på min egen erfarenhet från Holmen och också kanske i Vattenfall, att vi kan ha diskussioner med alla våra ägare som tillika är våra virkesleverantörer och att vi allting hänger ihop. Och det som är grunden för det här, och det är ju egentligen den bilden som jag visar här, det är ju att vi har en ägarnytta. Som ger oss som grund och som ger oss stolthet. Vi har Södra-modellen där alla det finns diskussioner om en del av detta men i grunden är alla inser hur viktig den är. Att vi har en ägarroll som vi måste hantera och i slutändan så kommer vi tillbaka naturligtvis till att ägarnyttan och det som kommer ut här måste gagna skogsgården och de som är våra ägare och medlemmar. Och då kan man säga att vi tittar egentligen på fyra. Vi ska inte gå igenom det här. Det här får vi komma tillbaka till. Men jag vill bara markera att det pågår en diskussion kring det här. Det är naturligtvis vi är enighet kring när det gäller utvecklingen. Det handlar om skogen som lösning. Att vi vill engagera och möta fler. Vi har några markerade barriärer. Och det är ju vilket medlemsområde vi ska ha. Vilken industrigeografi. Vi har lite skilda ståndpunkter. Var ska vi växa i Södra? Hur gör vi med den här diskussionen som kommer att komma tillbaka om hur vi hanterar kapitalet och insatskapitalet? Och sen kanske vilka positioner ska vi ta i värdekedjan? Och sen finns det naturligtvis det som man kallar för känsloväckare. Sånt som är att vi driver mångfalden i skogen. Att vi måste... Liksom verkligen den här med äganderätten och intrånget försvara det. Att vi jobbar för att ha en rättvis fördelning av det vi skapar i föreningen. Och också naturligtvis att de som är självverksamma är en väldigt viktig del av det som är Södra. Så att vi ska inte fastna i det nu men jag vill bara säga, jag vill bara peka på att den här ägardialogen kommer säkert att den kommer att fortsätta. Och här finns det mer naturligtvis att prata om. Vi kan väl, jag tänkte egentligen så säga lite grann att min tid är ute. Men jag vill bara säga som avslutning att jag har precis nu tillbringat lite mer än ett halvår i Södras styrelse. Vi har fått en ny vd som jag tycker har introducerat sig Lotta Lyro på ett väldigt bra sätt. Jag ser väldigt mycket fram emot
att vara med i styrelsen och jobba med Lotta i utvecklingen av allt det vi håller på med. Och jag ser också att här finns många frågor som är viktiga för Södra och inte minst det som vi jobbar med när det gäller nyutveckling, investeringar och forskning och innovation och ser fram emot att lyssna vidare på den diskussionen här och tar gärna frågor och synpunkter senare i den här dialogen. Tack för mig. Tack ska du ha, Magnus, för det. Vi återkommer lite på slutet med lite frågor. Om det ramlar in så ni är välkomna att skriva in frågor till oss. Då lämnar jag över till Erik Bengtsson på Innovation, Södras Innovation. Och vi ser vad framtiden är gjord av. Det står tre här. Varsågod Erik. Ja, ta gärna någon bild till ska vi se här om vi får kontakt. Ja, där ja, tack. Erik Bengtsson och jag jobbar som avdelningschef på Staben, Södra Innovation och Nya Affärer. Och ansvarar för affärsutveckling och projektledning av nya projekt som vi arbetar med. Ta gärna en bild till. När vi pratar innovation inom Södra så är det alltid från ständiga förbättringar där vi stöttar verksamheterna med produktionsförbättringar upp till betydande innovation av mer eller mindre helt nya affärer. Och vi har för all del en produktionskultur med oss i Södra, men innovation omfattar alltid från produktaffärer, tjänsteutveckling som inte minst skog är väldigt viktiga på. Så att det är en stor bredd i det vi arbetar med. Nästa bild. Vi har en omvärld att reagera på och agera efter som Magnus redan har nämnt här. Och vi har fångat några trender som påverkar vår utveckling och vårt innovationsarbete inom Södra. Vi står för stora förändringar inom digitalisering. Det innebär delvis att förbrukningen av tryckpapper faktiskt är på väg neråt, det är till nackdel för oss. Men det innebär också stora möjligheter till effektivisering av verksamheter och utveckling av tjänster i skogsbruket som å sin sida leder till stora förbättringar i produktivitet och skogsskötsel. Vi har förändringar i demografi och befolkningstillväxt. Befolkningen ökar. Det innebär att vi kommer att få en konkurrenssituation om textilfiber till kläder. Vi kommer att behöva mat. Vi ändrar våra mönster, hur vi köper mat, hur vi agerar. Påverkar också oss som medborgare och utvecklingen av våra produkter i Södra. Geopolitiskt har Magnus nämnt att vi är utsatta för valutarörelser. Vi agerar på en internationell marknad. Vi har England som en stor marknad som just har lämnat EU. Direkt påverkan. Klimatutmaningar och omställning. Klimatförändringen. Det ser vi naturligtvis skogen som en lösning på många av våra klimatutmaningar. På det sättet att vi kan erbjuda klimatneutrala produkter. Inte minst inom kanske biodrivmedel som är en stor och viktig område för utveckling för oss. Och sist men inte minst, vi flyttar in i städer. Det sker en stor omställning i hur vi bor. 2050 så spår man att 70% av världens befolkning kommer att bo i städer. Och det ställer naturligtvis helt nya krav på hur vi hanterar energier. Hur vi bygger klimatsmarta och effektiva bostäder till oss själva. Som en bakgrund till vårt arbete. Vi tar nästa bild. Trädet är ju fantastiskt och det här är en gammal bild som vi har använt ofta och länge. Vi får ju väldigt mycket från våran skog, allt ifrån pappersprodukter, textil, kompositmaterial, bränslen, kemiprodukter. När vi arbetar inom innovation så kan vi gå vidare till nästa bild. Så har vi organiserat upp alla de här möjligheterna i 6 stycken utvecklingsplaner egentligen, vi kallar dem för färdplaner. Det är de
med hjälp av de här färdplanerna som vi förankrar vårt utvecklingsarbete inom Södran. Vi arbetar med färdplan runt papper, trävaror, textilier för vår textilmassa som vi utvecklar, energi, där vi har allt från elektricitet från bruken till att vi tittar på fordonsbränslen från restprodukter i verksamheterna. Kemikalier är någonting som är lite grann underutnyttjat tycker jag, men det finns stora möjligheter i de restströmmarna i ligninet som jag arbetar med. Och sist men inte minst skog som jobbar väldigt självständigt och bra med egen utveckling, men där vi kommer att öka samarbetet med skog så att vi får likartade utvecklingsplaner för alla de sex områdena. Vi kan ta nästa bild. Jag tänkte egentligen exemplifiera vad vår utveckling står för med fem stycken utvecklingsprojekt som har kommit lite olika långt. Vi pratar mycket om att vi gör detta för att stärka skogsgårdens lönsamhet och det är självklart anledningen till att det finns här. Men ser man det ur ett produktutvecklingsperspektiv och ett affärsutvecklingsperspektiv så tänkte jag faktiskt börja med att resonera vad finns det för kundbehov som motiverar våra nya produkter? För det är det som sätter dem på marknaden. Och hur kan vi med våra nya produkter bidra till en mindre klimatpåverkan? Och sen självklart, hur påverkar detta Södra? Så den första produkten jag tänkte berätta, det är vårt arbete med, vi kan gå vidare en bild till. Once More heter det. Ni är alla bekanta med att vi jobbar med textilmassa i Mörrum. Och vi jobbar tillsammans med Mörrum och på innovation med ett projekt där vi tittar på möjligheten att återanvända lump, gamla textilier, som råvara in i textilmasseprocessen. Det är som så att världen produceras det 100 miljoner ton textilfibrer i världen varje år. Stora materialgrupper är naturligtvis bomull, det vi börjar slå i taket. För bomull har en stor miljöpåverkan när man odlar den. Och på samma sätt är polyester en stor textilfiber. Men den kommer då från fossilsidan, från den fossila oljan och har också sina begränsningar. Sen 50-talet gott och väl så ser man hur konsumtionen av textiler går rätt upp i himlen. Baserat på att vi blir fler, vi blir rikare, vi konsumerar mer. Så att hitta att inom textilbranschen gå från linjära flöden, det vill säga tillverka, konsumera och slänga produkter, till att börja jobba cirkulärt inom textilbranschen, där man återanvänder textilfibren till nya kläder, är jätteviktigt för att vi ska klara vår textilförsörjning. Och Once More är ett, jag skulle vilja säga ett av de ledande projekten inom sitt slag här. Tillsammans med vår branschkollega Renewcell som har gått via börsen istället ganska nyligen. Ja, ska vi se. Ja, vi kan gå vidare. Vi kan gå till energisidan, det är bra. Och då tänkte jag prata om tre projekt av lite olika ålder. Sunpine kom ju till, det är ju vårt gemensamt ägda bolag uppe i Norrland där vi renar talloljan som råvara till diesel. Och om jag ska hålla mitt löfte och titta på kundbehovet så är det som så här, varför det då finns en marknad för talloljan, där Prim är en stor köpare av talloljan till sin diesel. Det är att det finns en statlig reduktionsplikt som faktiskt tvingar fram biobaserade drivmedel. Och Prim blandar ungefär 25% tallolja i sin diesel och det är en 21% koldioxidreduktion. Skulle man
undgå att följa den här reduktionsplikten så åker man på böter på ungefär 12 kronor per liter. Så att det är som Magnus sa förut, att vi följer den politiska debatten runt våra produkter är jätteviktigt. För att den här förändringen med talloljan har inte skett av sig själv, utan den sker när statsmakten sätter tryck på förändringen. Det finns naturligtvis en klimatpåverkan som är väldigt positiv med vår tallolja. Och det är att vi får en 90% koldioxidreduktion gentemot diesel när vi använder vår skogsråvara i tanken istället. Så det är väldigt positivt. Och sen är då frågan, vad har Sandpine för betydelse för södra? Det började faktiskt som så en gång att vi säljer råtallolja nu som en värdefull råvara för att tillverka drivmedel till ett bra pris. Förr sålde vi den till energivärdet, mer eller mindre till andra tillämpningar. Så att affären att sälja talloljan har blivit mycket bättre. Och vårt delägarskap i Sandpine gör ju att vi på sitt sätt får betalt två gånger när vi säljer den här talloljan till Prim. Men vi kan titta på nästa projekt, ska vi se om vi fått dem i rätt ordning här. Ja, vi kan prata om Silva Green Fuel. Det är ju ett samarbete som vi gör tillsammans med Statkraft på den gamla tomten för sulfatfabriken i Tofte i Norge utanför Oslo. Där vi tittar på att med hjälp av skogsrester, grenar och toppar, göra en råolja som kan ingå som råmaterial till bränsleproduktion. Och där är det exakt samma kundbehov egentligen, att drivmedelsbranschen är satt under ganska hård press av den här reduktionsplikten som jag pratade om förut. Där det gör att man måste hitta olika försörjningsströmmar för sina drivmedel och göra dem mer biobaserade. Och miljöpåverkan är naturligtvis som så att vi får också en väldigt god koldioxidreduktion med den här typen av råolja som vi kommer att producera i Toften. Nu är detta en pilot som vi fortfarande och en demoanläggning som vi arbetar med. Det har varit ganska mycket teknik, eller det är väldigt mycket teknikutveckling som vi gör i samarbete med ett litet bolag som heter Stiper och Norska Statkraft. Samarbetet är befogat för ett sätt för oss att dela på en teknisk risk när vi ser att vi har en färdig processlösning. Men vad händer då om vi kan försödra och få våra medlemmar? Om vi plötsligt ser att vi kan använda grot som råvara till olja in i bränsleproduktion. Och det är då att då får ju faktiskt groten ett betydligt högre pris när skogsvården säljer den till de här köparna. Så att vi sätter ju en press på marknaden kan man säga, eller vi höjer ju värdet på groten på den marknaden. Andra köpare av grot är naturligtvis värmeverk, men vi har nog den uppfattningen att genom att öka efterfrågan så kommer generellt sett prisbilden av grot att öka i den här regionen där de här anläggningarna kommer att ligga. Och för södras del som delägare i de här industrierna så är det naturligtvis som så att genom att vara producent av biodrivmedel eller försteget till drivmedel så får vi ytterligare ett ben att stå på. Det bidrar ju att södras industriella verksamhet kan bli mer lönsam och vi får kanske en stabilare avsättning in på drivmedelsmarknaden. Så det här projektet är fortfarande i utveckling och kommer väl att gå i pilotproduktion under 2021. Sen så kan vi hoppa vidare till det som heter biströmmar för grön metanol. Det är en bild till längre ner här. Det här är det tredje bioprojektet, eller bränsleprojektet jag tänkte prata om. Och det är vår satsning i Mönsterås, där vårt gäng på innovation har tagit fram en reningsanläggning för råmetanol som faller ut i massaproduktionen.
Den här anläggningen tar tillvara 5500 ton råmetanol ur bruket i Mönsterås. Och metanolen har bara haft sitt energivärde tidigare och den har gått in i solapannan och blivit värme. Nu har vi istället tagit fram en reningsanläggning som gör att vi är världens första producent av helt biobaserad metanol. Kanske inte så stora volymer, men ändå i kommersiell skala. Och då är frågan, vad är kundbehovet av att kunna göra biobaserad metanol och vem vill betala för det? Jo, vi vänder oss till företag som av olika skäl vill vara gröna och inte vill ha fossil metanol in i sin produktion. En av de första kunderna vi har idag är en dansk aktör som använder metanolen för att producera RME-biodiesel för att kunna sälja detta på den fossilfria marknaden i Singers. Så att metanolen idag går in som en komponent i RME-diesel. Jämfört med fossila bränslen så ger den här metanolen en väldigt bra klimatreduktion där CO2-avtrycket minskar med ungefär 95% om vi värderat. Och sen återigen, vad betyder detta för södra? Det kanske inte är en jättestor volym, men en kommersiell skala. Och vi får faktiskt möjligheten att sälja den här metanolen till ett premiumpris till en nischaktör som jobbar med biobaserad RME. Istället för att bara till sitt energivärde skicka in det i solapannan som du gjorde förut. Så att affärsutveckling för Södra och för oss på innovation, det handlar väldigt mycket om att vända på de här stenarna och på olika sätt vaska fram biströmmar som har haft låga värden, förädla dem och hitta en värdekedja där vi kan få bra betalt för dem. Så, vi tar det sista exemplet och det handlar om trävaror. Vi började för ett par år sedan att utveckla en pilotanläggning för korslimmat trä. Vi kan ta nästa bild. Och det var projektledare från min avdelning som ledde det arbetet att ta fram den här pilotanläggningen på sågverket i Värö. Vid den tiden så var det just en pilotanläggning och man skissade på en kapacitet på 5000 ton om året här för mig. Nu har man trimmat anläggningen och man har kommit en bit längre än 5000 tonnen. Men det har gett mycket erfarenhet, det har gett teknisk erfarenhet, det har gett teamet runt Jörgen Hermansson som jobbar med KM Trä att gå ut till kunder, bygga kundrelationer och bygga marknadserfarenheter. Det är de erfarenheterna som nu ligger till grunden för att vi tittar på en första fullstor fabrik som man projekterar för. Bilden som ni kan se är ett av våra första pilotprojekt, det är Kihlströms kaj i Karlskrona. Man byggde ett stort hus i KL3. Vi bygger upp till 6-8 våningar. Kan vi få stabilitet och brandsäkerhet. Vi går vidare på nästa bild. Nu är vi tillbaka där igen. Varför vill kunden ha KL3? Jag satt och pratade med en av marknadskillarna på KL-gruppen idag och vi kom fram till att ett värde som man har fångat för kunden idag det är att byggbranschen behöver effektivisera sin byggprocess. Vi ser de här graferna där man ser att industrin i allmänhet blir konstant effektivare i sin produktion. Byggbranschen är ganska stagnerad och vill man så skulle man kunna säga att man till och med halkar efter lite grann i den gröna kurvan. Så att ett viktigt kundbehov som man har fångat idag det är att KL3 kan hjälpa byggbranschen att effektivisera sitt arbete. Man får ungefär 50% kortare montagetid av de här trämodulerna och installationsarbetet går 25% snabbare. Trämoduler är lättare att frakta än prefabricerad betong. Det betyder att man kan reducera transportarbetet fram till byggplatsen 80%. Och det har stor betydelse om man är i en tuff stadsmiljö där du kanske inte ens alltid har tillgång till byggarbetsplatsen med dina bilar. Man kan också bygga med hög kvalitet genom att göra mycket prefabricering som också bidrar till effektivitet.
Så att produktivitet är ledordet när vi pratar om HL3 just nu. Vi kan ta nästa bild. Vi kan titta på då klimatavtrycket som blir väldigt positivt jämfört med att bygga betong om man istället bygger korslaminerat. Vi ser att själva stommen i ett hus är ungefär 45% av husets klimatpåverkan. Det är den gröna tårtbiten, den mörkgröna. Byter den där stommen från betong till istället korslaminerat trä, helst från södra, för vi har dessutom möjlighet till gröna transporter, känner ni till. Vi har grön energi i våra tillverkningsprocesser. Det innebär att stommen tillverkas med 20% av det koldioxidutsläpp som en betongstomme hade gett. Dessutom, vilket jag tycker är väldigt positivt, det är att bygga i trä och bygga i korslaminerat. Det är ju en produkt som gör avsättning för som också binder kolet under väldigt lång tid jämfört med drivmedel och förpackningar till exempel eller pappersvaror. Så jag tycker att det här med KL3 har ju väldigt uppenbara klimatpoäng som vi ska vara rädda om och utveckla. Vi kan ta nästa bild. Det erbjudandet man håller på att jobba fram just nu inom KL-projektet, det är man bygger trämodulerna. Man kompletterar med kunskap, testelement, beräkningar, montage och fossilfria transporter. Nu ser jag att min tid går ut, så att fundera på om jag ska gå ner till den sista bilden. Ja. Och en hälsning från KL-gruppen är att man har idag full beläggning i sin produktportfölj med den pilotkapaciteten man har. Och man tittar på bland annat förskolan Hoppet i Göteborg som är ett väldigt högt profilerat projekt där man vill bygga fossilfritt, en idrottshall i Kungsbacka och flera olika fastigheter här i västra Sverige. Så, tack så mycket. Nu har jag förbrukat mer än vad jag hade. Tack så mycket, Erik. Det är alltid intressant när man engagerar så drar man lite över tiden. Men det gör ingenting när det var mycket intressant. Vi har fått in lite frågor här då. Den ena frågan här kanske gäller er bägge, men jag kommer att ställa två frågor. Den första frågan är till er båda. Hur viktigt är det att ytterligare förbättra miljöarbetet i våra produkter? Sen tar vi den här. Som en erfaren industriekonom, hur ser du på Södras industri och kan Södra öka produktiviteten och vinsterna framöver? Den sista var enbart Hall och kan jag tänka mig. Magnus Hall, vi kan börja med dig då. Du hörde frågorna. Jag hörde frågorna och tack för det. Ja, alltså den första frågan om miljöarbetet skulle jag säga är oerhört viktig. Om vi nu står på barrikaden för vad vi tror på, nämligen att vi har en hållbar industri och hållbara produkter, så måste vi också ha en väldigt hög standard när det gäller miljöarbetet på olika sätt. Det kan vara hur vi hanterar våra skogsfrågor, det kan vara vilket bränsle vi använder på våra maskiner, att vi hela tiden försöker att ligga i framkant. Vi kan inte lösa alla problem med 100% hållbara lösningar, men vi måste ligga längst fram. Jag tror att om vi inte uppfattas som sådana så tror jag att vi kommer att tappa i trovärdighet även vad det gäller våra övriga frågor. När vi pratar om våra produkter och hur viktiga de är för att vara med i omställningen. Så att jag tror miljöarbetet är väldigt viktigt. Fråga nummer två, om jag får ta den också. Så att öka produktiviteten. Ja, för mig så tror jag det. Jag tror alltid det. Sen gäller det liksom att försöka fokusera. Och jag kan inte svara rakt av på hur om vi är sämre än bättre än andra. Men jag har sett en del bilder där jag kan se att våran kostnadsnivå i förhållande till konkurrenterna i så att säga inte alltid att vi ligger bäst till, och det kanske vi, om vi ligger allra längst fram så kanske det inte alltid vi kommer göra det, men vi ska ligga väldigt nära. Och jag tycker det som jag har hört Lotta Lyrå introducera
att man vill fokusera mer på produktivitet, att man skapar resurser för att och jobba med det, tror jag är oerhört viktigt. Sen är det här en fråga som måste engagera alla i industrin. Så jag tror att det är också en kommunikationsfråga att få med alla våra anställda. Alla ska känna för det här, att det ska finnas möjligheter att ha idéer och vara med och påverka. Men absolut att det går att göra mer, jag tror det. Det är väl frågan till Erik. Jag kan ju ta fast i den här miljöaspekten, och den är ju vårat adelsmärke, skulle jag vilja säga. Vi träffar engelska och holländska kunder som vill köpa vår pappersmassa till förpackningar och sådär. Och det är fantastiskt att ta ut dem i skogen och visa att hur vi avverkar på ett skonsamt sätt, vi återplanterar, vi sköter skogarna på ett hållbart sätt. Och det där är ju, och de tror på oss när man visar detta, så att vårt miljöarbete är ju ett förtroendekapital som vi har upparbetat, som är våra reason to be, skulle jag vilja säga. Vi är vana vid skog, jag är som många av er skogsägare också, jag fattar inte detta först. Men det är klart att i Sverige går man ut i skogen, och i England har skogarna namn, för de är inte så många. Så att de vi säger till har ju en annan verklighetsuppfattning än vad vi själva har. Ja. Tack. Då har Johan några frågor här. Ja, vi börjar med en styrelsefråga. Tillväxt behövs i alla företag. Klarar vi detta genom produktutveckling och innovation, eller behöver vi göra uppköp eller fusionera? Ja, min uppfattning är att man ska vara noggrann med att driva produktutveckling och innovation, som vi just hörde Erik berätta här. Jag tycker det här är jätteintressant. Sen tror jag att när man förflyttar sig framåt och lär sig mer, så kan också förvärv bli aktuella. Och tar vi naturligtvis en sån sak som redan där vi redan är etablerade, sågverksverksamheten, så kan jag väl tänka mig att förvärv också kommer att finnas med som en del av den strategin. Men man måste vara väldigt tydlig med att förvärv ger effekter som man kan förklara och varför man gör det. Så förvärv för sin egen skull är ganska ointressant, tycker jag. Jag tror det kommer att vara en kombination. Vi kommer att behöva båda. Får man flika in? Jajamän, absolut. Erik, varsågod. Nej, jag tittar ju på detta utifrån ett affärsutvecklingsperspektiv, och jag gör två reflektioner. Det ena är att vi går ju mot ett biobaserat samhälle, och det innebär ju att mer eller mindre språngvis så öppnas det upp nya affärsområden för oss. Och det är klart att ett uppköp är ett sätt att komma in på en ny marknad, men det kan också vara som så att vi faktiskt behöver ny marknadskunskap och ny teknisk kunskap, som gör att det kan vara ganska effektivt kanske att i partnerskap med någon eller faktiskt köpas in på en marknad. Så jag inte skriva vår styrelseledamot på nästan hur vi ska göra här, men det är sånt vi går och resonerar om på dagarna. Nej, men jag får säga någonting också. Nej, men jag håller med om det. Min huvudpoäng är nog bara att man har tydligt och klart för sig när man gör vare sig förvärv eller om man håller på med forskning och utveckling vad det är man vill åstadkomma för affärsinriktning, och så att man inte hamnar i det här att förvärv är viktigt i sig, utan det ska ju generera nya affärer eller komplettera de vi redan har. Så att jag håller absolut med dig, Erik. Det finns det. Du behöver inte oroa dig, för du skriver mig på näsan. Jag lär mig hela dagarna. Ja, så är det någon som frågar efter en prisprognos på massa och sågat för 2021. Typiskt styrelsefråga. jag tror inte jag kan lämna några som helst prognoser på det, utan man får se just nu vad som händer. Det är ju att massapriset är svagt på väg uppåt, men sen är det ju också som jag sa förut, det här, jag känner i alla fall själv att den här osäkerheten som finns i marknaden på grund av pandemin, den gör att prognoser, de brukar normalt vara svåra. Jag tror de är ännu svårare nu. Ja, kanske en ännu svårare fråga då. Hur kommer marknaderna se ut efter pandemin?
Kommer det bli som förut eller står vi inför ett paradigmskifte? Ja, det är en intressant fråga. Och den, alltså, om man nu tittar på tryckpapper som ett exempel och tidning och tidningar till exempel. Jag är ju också vid sidan om mitt uppdrag här så är jag ordförande i en regionaltidningsgrupp som bland annat innehåller Östgöta Korrespondenten och Norrköpings Tidningar. Och där vi har sett en 25% nedgång i konsumtionen av papper i år. Vi tror inte att den kommer tillbaka faktiskt, utan vissa, och det blir ofta så när, i såna här kriser, att det som är en underliggande strukturell förändring, den drivs på av en kris. Och därför så skulle jag tro att vi kommer att se inte återhämtningar kanske i de här omställningarna som vi ändå strukturellt ser förändra sig. Den tror jag mindre på. Men däremot så kommer det kanske utvecklas nya områden där man kommer att kunna använda våra fiber på annat sätt. Så jag tror att det finns plus och minus i det här. Men att ha förhoppningar om att det gamla kommer att hålla i sig och komma tillbaka, det tror jag, det ska man nog vara lite försiktig med. Ja. Jag tror det börjar vara dags att runda av det här vid digitala mötet. Det är ju en ny företeelse, men jag tror precis som du sa här förut, Magnus, att det kommer att fortsätta med den vägen. Och vi kommer att hitta andra vägar att mötas och träffas. Givetvis gå tillbaka till det gamla vanliga som vi brukar säga med att träffas fysiskt. Men vi kommer att använda det vi har lärt oss under det här året mycket mer. Och vart, det vet inte jag, men att det kommer att bli en förändring blir det, och det, den kom lite plötsligt, den skulle säkert ha kommit ändå, men så är livet och så är det bara att följa med ibland. Jag vill tacka er som har medverkat, gjort den här kvällen som det har varit idag. Ikväll har vi varit ett 90-tal. Och Magnus och Erik, stort tack till ni ställde upp och varit väldigt intressant föredragning ni har fått ikväll. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack så mycket. Se fram emot när vi får träffas fysiskt. Jajamän, det gör vi alla. Och sen tackar jag också Johan Hassel då, som har varit teknisk ansvarig och skött det här bra. Och tack så mycket alla som har lyssnat. Och hoppas vi att vi syns den 26 igen om 14 dagar. Tack ska ni ha för ikväll.